Hej och välkomna till en helt ny YouTube-video. Jag ska evolva en generation 2 Pokémon i Pokémon Go. Ladda. Videon är en halv minut. Vi har varit laddat. En halv minut. Äntligen. Men jag ska golva en eltid. Allt. Så vi går in. Okej, Pokémon. Nu går vi ner typ på nummer, bläddrar ner. Har du den här elektrisk, ska vi evolva. Jag har två elekid. Första gen 2 evolven för mig. Oh my god, jag måste du. En elektros, typ så som man har vållat, typ. Så här på nät. 1219. Low kick och thunder. Okej. Okay. Det är nice. En två Pokémon. Jo. Visa inte när jag tog lite sådana där, typ. Bra Pokémon. Jag evolvade den till Kabutops. Som blir högre. Jag hittade en Kabuto på 700. Jag hittade en Electabuzz. Jag hittade ett Cypher. Min första. Wyhound. Ponyta. Jag hittade en Ditto till. Jag hittade en Dodio. Ja, så det var allt för det här avsnittet. Hoppas ni gillar för en 2 Pokémon Evolve. Och kolla vad jag har. En sån här typ en, vad heter de? Dodrio. Jag evolvade en, jag hittade en Hitmonlee. Jag evolvade en sån. Vad är min typ den där? Vad heter den? Den börjar på S. Jag döpte om den. Stor Poliwag. Den är en stor Poliwag. En Poliwag. Så hoppas ni gillar videon, så hej då.